på er. Välkommen till Glädjens odling. Jag heter Lovisa om du inte känner mig och den här videon handlar om mina kycklingar. Jag gjorde en video för 2 veckor sedan ungefär när jag precis hade hämtat mina kycklingar och visade er hur jag hade gjort med pallkragar. Så jag hade 3 pallkragar på höjden här på den platsen där jag sitter nu. Och sen så hade jag hängt värmelampan i det lilla utrymmet då. För en vecka sedan, alltså när de var 3 veckor, så flyttade jag ut dem till den här större inhägnaden. Och det är ju här som de ska vara sen. Det här är liksom det blivande hönshuset. Och där är ju en gammal hästspilta egentligen som jag återanvänder då. Hur jag kommer göra med flockarna, eller flocken, det vet inte jag riktigt än. För att jag vet inte hur många tuppar det är. Beroende på hur många tuppar det är så kanske jag eventuellt delar på dem och gör 2 flockar så att jag har en flock här inne och en flock i det andra hönshuset. För jag vill verkligen inte att de ska tycka att det är för trångt. Nu har jag visserligen 15 kycklingar och det ska inte vara ett problem i det här utrymmet. Men jag vill att de ska ha så mycket utrymme som möjligt helt enkelt. Så beroende på hur många tuppar det är, alltså hur många som jag kommer att få ta bort eller ge bort, så kommer jag bestämma sen ifall jag ska dela flocken eller behålla den som en hel flock helt enkelt. Det som kycklingarna har här inne nu när de är 4 veckor gamla, det är ju att de har fortfarande det här startfodret. Och sen så har de vatten och nu har de större behållare med både foder och vatten. De skräpar inte lika mycket här inne eftersom de inte skvätter så mycket som det blev i den här lilla pallkragen. Så jag har inte det problemet att jag måste rengöra både mat och vatten så ofta. I pallkragarna så hade jag maten uppsatt på tegelstenar. Men nu är det alltså ännu lite mer höjd här så att inte spånet skvätter i här hela tiden. Likaså med vattenbehållaren då så har jag satt några reglar under för att det inte ska vara så nära spånet så att inte det ska smutsas ner så mycket. Men de äter alltså startfodret fortfarande. Jag har köpt en säck med växa. De har inte ätit färdigt på den säcken med start som jag köpte. Jag kommer fylla på den nu. Så jag tror att det här precis räcker faktiskt med en sån här säck med startfoder till 15 kycklingar i 6 veckor. Sen går man över till ett växafoder. Så man går inte över till värpfoder då. För att de kommer inte börja värpa på flera och flera månader. Utan det är ett växafoder som de behöver sen. Sen jag flyttade ut dem hit till det här större utrymmet så har jag gjort så att jag har 2 stycken värmelampor. Dels för att värma upp det här utrymmet lite mer. För i de här pallkragarna som jag hade klätt med filtar så var det ju en väldigt skyddad miljö. Så jag tänker att de behöver kanske lite extra värme. Nu som du ser så har ju väldigt många av kycklingarna fått mycket fjädrar. Så det är inte så trångt här precis vid värmelampan. Men de föredrar ändå att ligga här. Sen har jag också satt den andra värmelampan där uppe då. Och det är ju just för att locka dem att hoppa uppåt. Och sitta lite högre upp på sittpinnen. Jag har också satt in en låda med torv där i hörnet och det jag har gjort då är att jag har satt den i en sån här kattlåda. Så den har ju en plastkant som gör att när de skvätter så skvätts inte torven ut ur det. Och anledningen till att jag har använt torv det är för att jag har läst att det är bra för dem att bada i torv om de inte badar i spånet. Så jag har läst på en del forum att det faktiskt finns de som föredrar torv framför sand. Så därför så tänkte jag att jag testar med torv. För jag hade ganska mycket torv över. En annan sak som jag gjorde när jag satte in dem i det här utrymmet. Det är ju att jag satt dit sittpinnar. Och då är det ju här en kycklingsittpinne kan man säga. Jag gjorde det här bara på måfå så att det här är ingenting som är några exakta mått eller någonting som
jag har läst om att man ska göra precis så här, utan det är bara någonting som jag hittade på. Jag har använt en gammal sån här, ja, en läkt helt enkelt heter det väl, hoppas jag. Och sen så har jag bara skruvat fast gamla pinnar, och de här är väldigt torra, de här pinnarna. Och så har jag satt dem in på några nivåer för att uppmana dem att hoppa, men de använder bara den här pinnen än så länge för att de ska bli vana vid att hoppa upp på en höjd. Jag har sett att vissa av dem använder just den här nedersta pinnen, och allt eftersom de får vingar så kommer de kunna börja flyga och hoppa lite högre upp också. Det jag har läst är att de borde bli vana vid att sitta på pinnar så tidigt som möjligt, så att de tränar sig på att göra det sen när de väl blir större och faktiskt ska sitta på pinnar. Jag har också sett att en del bara lägger in vanliga stockar eller lite grövre liksom trämaterial på spånet, som uppmanar dem alltså till att sätta sig och liksom klämma med sina klor. Så det är det som är tanken med detta. Sen när de blir äldre så kommer jag ju göra själva sittpinnarna här borta mot den här väggen. Och då är tanken att den här avsatsen liksom ska vara där bajset hamnar, så att den inte hamnar i någon annan del av hönshuset här då. Sen kommer redarna att hamna på den här väggen som är här bakom. När jag är ute här så försöker jag ju att fånga dem och hålla i dem så mycket som möjligt. Första veckan när jag fick dem, då var jag ju ledig, så då kunde jag ju vara här ute mycket mer. Men det jag försöker är alltså helt enkelt att plocka upp dem. Och det är inte så lätt längre, för nu börjar de bli ganska snabba och flaxar också. Så även om jag försöker att göra dem tama så är det inte så lätt som jag faktiskt trodde att det skulle vara. Men jag försöker att känna på dem lite grann utan att de blir allt för förnärmade. Den här hönan som jag håller i här, det är en gul Orpington. Och den börjar få jättefina vingar nu. Och även stjärtfjädrarna börjar växa ut på den. Silkeshönorna har ju varit stora ända ifrån början. Men nu börjar de ju verkligen bli lite burriga. Du ser ju på den att den börjar få sin lilla frisyr. Den har också fått ganska mycket fjädrar på benen nu. Det jag tänker på när jag tänker på de här kycklingarna nu, det är just att benen har vuxit så oerhört mycket. De har blivit väldigt stora, benen. Så när de sträcker på sig så blir de väldigt, väldigt långa nu. Och vissa av dem börjar också utveckla en ganska så tydlig kam här då. Men eftersom jag inte har haft kycklingar tidigare så vet jag inte riktigt hur jag ska könsbestämma dem. Jag har en känsla av att mina två Orpington är hönor, för att de är väldigt burriga hela tiden och backar och alltså har en väldigt låg tyngdpunkt. Så det känns verkligen som att de är hönor. Någonting annat som jag tänker på är att de tuppar sig mot varandra ganska mycket nu. Så de hoppar upp liksom två mot varandra och försöker liksom slåss lite grann. Jag har en liten kyckling som inte har vuxit alls så mycket som de andra har gjort. Vi ska se om jag får tag i den. Det är den här jag tänker på. Jag tror verkligen att detta är en tupp. Dels så låter den mycket konstigare än de andra. Sen så har den en väldigt tydlig kam. Och den börjar också bli lite röd under näbben nu. Jag tror att det här är en silverudd. Om du vet så kommentera gärna, men jag tror att det är detta.
Så här ser alltså kycklingarna ut när de är 4 veckor ungefär. Om du har kycklingar just nu eller är intresserad av att skaffa, så kommentera gärna här nedan. Och om du har några tips eller idéer till mig eller någonting annat som du tänker på i den här videon, så kommentera jättegärna det här under så att vi kan lära oss av varandra.